vi bor på. Det fladdrar i flaggor vi aldrig har sett. Det händer så mycket i TV vi glor på. Det föds nya länder så oförberett. Ja, kära publik, det här är alltså en ironisk sång. Ni känner väl igen melodin? Den gamla sovjetiska nationalsången, fast i en mer västerländsk förpackning. Ni vet väl vad ironi är förresten? Vi överdriver alltså någonting som är negativt, så att det blir så positivt så att det blir negativt. Precis som när mamman säger till det lilla barnet som kommer hem skamset efter att ha rullat sig i lera en av de första vårdagarna. Jag hoppas att du är nöjd nu när du har smutsat ner dig så duktigt. Och då tänker det lilla barnet: vad roligt att mamma också tyckte det var skoj. För barn förstår inte ironi nämligen. Men det gör ju ni, eller hur? Nu ska vi ha mer glamour och lyx och flär. Nu ska vi ha som aldrig tar slut. Nu ska vi bara äta glass. Nu ska vi bara sjunga jazz i smoking precis som det ska se ut. Se. Ja, jag hoppas att ni inte blev alltför upprymda av den här lite jassiga inledningen. Vi får ju inte glömma bort att vi är i Sverige. Och här möter vi ju inte livet i första hand med entusiasm, utan organisation. Det kan man se på en av de allra festligaste dagar vi har i Sverige, svenska flaggans dag, nationaldagen, då glädjen skulle stå högt i tak. Men då möter organisationerna upp. På Skansen i Stockholm tågar man med fanor fram till konungen. Det är hembygdsföreningarna, scouterna, lottakåren, hemvärnet, ABF, SMHI, vad ni vill. Man kan se det här på andra tecken också. TV-utbudet till exempel. Alla roliga, festliga, glada TV-program, TV-frågelekar, TV-serier. Det är importer från utlandet. Det enda svenska TV-program som är byggt på en svensk originalidé i TV-utbudet just nu är Trafikmagasin. Var sak på sin plats är ju inget brasilianskt ordspråk direkt. Man kan se det här på andra tecken också.
Dansen till exempel, den svenska folkdansen. Om man jämför den med brasiliansk karnevalssamba inser man snart att Sverige är Brasiliens motsats rent rytmiskt. Det är väl tveksamt om man ens kan kalla den svenska folkdansen för dans överhuvudtaget. Det är väl snarare fråga om en sorts organiserad förflyttning. För att ni därför inte ska känna er allt för vilsna och förvirrade tänkte jag vederbörligen och efter en noga inövad organisation inviga kvällens föreställning. Jag tänkte göra det genom att släppa en ballong. Jag kunde naturligtvis ha släppt flera ballonger, men så roligt ska vi inte ha. Vi får inte glömma bort att Sverige också är måttlighetens förlovade land. Det är här och endast här som vi har kommit fram till att lagom är bäst. I alla andra länder vet man att bäst naturligtvis alltid är bäst. Men i Sverige är lagom bäst. Därför nöjer jag mig med att släppa en ballong så att ni inte blir alltför överväldigade. Jag ställer mig här så alla ser. Jag väntar på att flaggan ska komma fram. Härmed förklarar jag högtidligen och vederbörligen kvällens föreställning för invigd.